Mustafa Yusuf från Eskilstuna kickboxning. Rasmus! Rasmus! Snabb poäng, Rasmus! Enkelt! Och även vi har Daniel Domanus från Fight Club Stockholm. Kasper Tengdok från Nyköping, Kampsports klubb till matta A. Matchen är 17 alltså på matta A. Det här är grabbarnas tredje match för idag. Tack för kroppen.
sitter. Kan Rasmus Wiklund komma till sekretariatet?